sista delen i den här, eller sista avsnitt i den här, det här kapitlet, mönster och uttryck. Jo, det här är en av de svåraste att lära sig kanske i det här kapitlet. Därför att ni måste tänka på den här siffran. Den här siffran, alltså 1, 2, 3. Figuren n betyder 1. Figuren n betyder att ni har n är lika med 1. Figur 2 betyder att n är lika med 2. Figur 3 är n är lika med 3. Och så räknar vi där. Det finns 4 där. Vi har 4 plus 3 där. Och så ni har 4 plus 3. Plus 3 igen. Vi måste tänka på det. Alltså 4. Vi har 7. Vi har 10. Står där. Och mellan dessa är plus 3. Som ni ser där. Jag har sagt där. Sen plus 3 igen. Den där. Som ni ser. Om jag skulle göra här. N är lika med 4. Skulle kunna att det finns 4 plus 3 plus 3 plus 3 eller 13. Mellan dessa är också plus 3. Så om den där som kommer hela tiden, vad är det första ni ska tänka? Den där som ni ska tänka. Kommer 3 multiplicerar med någonting plus någonting. Är lika med. Vi ska testa på 4 nu då. Skulle vara 4. Eller n är lika med 1. Så när n är lika med 1. 3 gånger 1. Är 3 plus 1. Är lika med 4. Ja, det funkar. Ska vi testa den andra då? Vi har 3 gånger. Den ändrade till 2. Så har vi 2 plus 1. Är det exakt samma då som är 7? Får vi 7 där? 6 plus 1. Bra! Titta på figur 3. Det här är att ni måste testa. Pröva. Testa dig. Innan ni kan sätta in den här. Som de har tagit där. 3 plus 1 är lika med 10. Funkar det? 9 plus 1 är 10. Jättebra! Okej, och vi har sagt också att i figur 4, det ska vara 13. 3 gånger 4 plus 1 är lika med 13. 12 plus 1 är 13. Hur funkar man det? Den här är konstant. Den här är konstant. Det är den som förekommer hela tiden, konstant. Multiplicerar med n. Jag säger konstant. Multiplicerar med n. Plus. Konstant igen. Men jag skriver med C. Alltså det förekommer hela tiden. Den här. Är också konstant. Och då får man den. Tänk på den att den här är skillnaden mellan dem. Alltså som förekommer hela tiden. Konstanta. Och den här den som ni kommer att hitta. När ni har multiplicerat den här. En och konstant. Det kommer någonting som fattas, antingen minus här eller plus. Så att ni får den här stickor där. Ja, det är intressant att prova dig. Prova hur ni kommer att använda mönsteruttryck. Så när man har provat allting nu, så säger man så här. Allmän uttryck nu då är 3 gånger 1. Vill ni använda x där, men vi har en figur n betyder den. Plus 1. Så, när ni har hittat den allmän lösningen, det är så lätt att svara på de frågorna. Till exempel, hur många tändstickor när n är lika med 20? Så sätter ni bara 3 multiplicerar med 20 plus n. Det måste vara 61 tändstickor, till exempel. Och det här är en av dem som svåraste att lära. Och den följer även i. Ja. Om ni läser 3b. Sen. Det finns såna.
mönster och uttryck även i 3B, matematik 3B och 3C.